Studio MIK presenteras av CCN, FM Hermodsson, Mora kommun och Mora kniv. Känner hjärtligt välkomna till veckans Studio MIK. Vi ska sammanfatta säsongen som var och vi ska blicka framåt mot nästa säsong. Vi ska göra det tillsammans med dagens gäster, Colliton och Peter Hermodsson. Välkomna hit. Tjena. Tack. Hur är läget? Det är bra. Ja, härligt. Det ser lite spännande ut. Ja, vi är alltid oroliga vi ska in till där vilka svåra frågor vi ska få. Ja. Så vi är lite... Vi ska grilla rejält här om ett tag. Ska vi börja med att sammanfatta säsongen, Jeremy? Vad säger du om den? Well, of course, disappointed with how it ended, but I think after, hopefully, maybe it takes a little more time, but when we look at how everything went and how it finished, we got to be pleased with how we competed, and the guys really played hard, and I think we were rewarded with results in the second half, and probably beat expectations even, of course outside, but even inside. I think guys have to be proud of where we ended up, despite everyone's really disappointed and would like to still be playing. Vi kan ju säga att det finns en brytpunkt där efter jul. Mm-hmm. Vad var det som hände där egentligen? För det var ju som nästan att vända på allting. Yeah. Well, I think, I don't think it was a question of guys not working hard or not competing hard. I just think it was a question of consistency, obviously. And I think we got healthy, which was big. And, after the December break, I really think we just started to, as a group, understand how we need to play to have success. That hard to play against extreme high compete level, pace, speed of our game. And, I think also once you get some results, once you string some wins together, it becomes that belief that, hey, we are a good team and we can compete with anyone. And I think it just sort of success built on success. And, obviously part of our growth as a young team was learning how to be consistent, learning how to show up every night and play hard for 60 minutes. And when you do that, you give yourself a chance to have success, and we were able to get some. En lärorik säsong alltså för spelarna. Peter, hur skulle du vilja sammanfatta säsongen? Ja, precis som jag är med så är jag klart inte riktigt nöjd med hur den avslutades på det sättet. Men när man får lite distans till det och så tycker jag man har gjort en överprestation som är helt fantastisk. Vi började väldigt, väldigt bra i början på säsongen och fick ihop grejerna jättebra. Som kanske förväntningarna blev lite väl stora på laget. Men precis som ni säger så efter jul här så var det precis som alla delar föll på plats och vi spelar väldigt bra. Och framförallt spelar vi en väldigt positiv och fartfull hockey, vilket jag tror är roligt för publiken. Vi är ett publiklag. Och förhoppningsvis nu så kan vi behålla stora delar av det här laget och bygga på det här. Och killarna blir 1 år äldre, får mer rutin och vet vad som krävs. Så att vi styrelseledning och är jättenöjda med det som åstadkommits i år. Just den här frejdiga och roliga hockeyn, det har ju varit någonting som har tagits upp i media också, att Mora är ett av de roligaste lagen att titta på. Är det någonting du tänker på, Jeremy, att det är viktigt att bjuda upp till rolig hockey, eller? Eller är det bara en del av din taktik? I mean, of course it's fun. I think the guys like playing this way, and it's fun to watch. But I think we play this way because we think we can win with it. It's if we thought we could have more success by playing a different way, we would do that. Because I think in the end that our job is to win, and people come when you win. But the guys like playing this way. They want to skate. They want to forecheck. They want to pressure. They want to. We try and keep the puck as much as we can. It's a lot more fun to play in the offensive zone. And probably it's a lot more fun to watch when we're in the offensive zone. But I think the guys really have bought in to how we want to play, and it's hard. It's not easy to do it.
And I think that was also part of our growth, learning how to play at this high pace, high aggressive level all the time, every part of every shift, of every period of every game, as we've said. And but it's fun to be a part of, and it's fun. I think it's fun to watch too, and it's fun to stand behind the bench when we're at that level. It makes you proud. Om ni var den får plocka fram det bästa minnet ur säsongen, en punkt, en match eller någonting som ni minns lite extra mycket? För mig, det som har etsat sig fast mest för mig, det var när vi hade jättemycket skador och mötte AIK hemma. Vi förlorade matchen med 4-2, men andra perioden mot AIK där de inte kom ut ur zon på hela perioden. Jag tror vi hade 5 juniorbackar på isen. Vissa helt oprövade på den här nivån. Det satt sig i minnet på mig. Även om vi förlorade matchen så var det en helt otrolig period. Har du någon sån där som du kommer ihåg, Jeremy? It's funny because that time of the year when we had all those injuries, I think we played really well. We came off not a great trip, Oskarshamn and Norrköping, and then we came home and I thought we were outstanding against Tingsryd. Lost, I think it was a shootout, and then the next game, as Peter said, played outstanding against AIK, and our lineup was really thin and ended up losing. But I think 2 rounds later, same thing. We had started to turn things around. I think we were playing really good. Maybe not getting quite as many points as we deserved, but same thing. We go down. We had Oskarshamn, Norrköping. We come away with 1 point, even though we played pretty decently. Then we come home, and Tingsryd home. We were great. Get 3 points. AIK home. We were great. Got 3 points. For me, that's when, hey, we're going to get rewarded for playing so well. And I think that was a big turning point. We beat, the 2 top teams when we really needed the points, and that really showed growth in the group, and that was awesome. And then we continued on. We played real well after that too. Finns det någonstans under säsongen du känner att som du fortfarande tänker på, det här borde vi kanske gjort lite annorlunda? Well, when we look back, I know we've had individual meetings with everyone, and the big thing we think about is if we could have figured it out quicker, figured out this consistency and how we want to play, this ability to play 60 minutes. I think we missed out on some points that we probably deserved through maybe some naive play, just not being able to keep our maximum level, or maybe the minimum level was too low at times, and we gave away points in the beginning. And if we'd figured it out quicker, maybe we could have finished a little higher and got those points we needed. Obviously we had in the playoff round we had the most points of anyone, but the extra points turned out to be the difference, and that's the challenge. That's what we've talked about. Next year we want to figure it out quicker, get to this point, this feeling in the room. The guys, they really, as a group, I think they understood what we have to do to have success, and if we can get there quicker next year, we get those points. Vi ska snart avsluta sammanfattningen, men vilka spelare tycker du har lyft sig? Är du överraskad över någon som har tagit rejäla steg under säsongens gång? Yeah, I mean, there's a lot. I mean, it's so many guys took big steps forward, and it's hilarious because when we have the meetings, we're talking to players, and the players themselves, of course, they're happy with their own performance, but so many of them, so many guys developed. They're proud of each other for how they developed. That's pretty fun. But I think, obviously Engvall and I think Emil Aronson and Jakob Johansson, Jakob Nielsen. I mean, if again we get in this problem, if I start listing too many guys, I'm going to leave someone out. I mean, they all really, as a team, we grew, and it's just like we've talked about often, learning how to be a winner, learning what it takes to win, learning the price that you have to pay to win. We got there, and that's the biggest thing I think we can teach the players, and the players who've been here can teach the new guys. This is how you win. These are the things that are important.
this is the price that you have to pay to have success, and it's not guaranteed, but then you have a chance. And I think there's a lot to be proud of there. Peter, är du överraskad över lagets prestationer eller utvecklingskurvorna på spelarna? För vi vet ju hur snacket gick här innan säsongen när spelarna värvades, så att det var mycket, mest bara okända spelare. Nej, jag är inte överraskad, för Jeremy har gjort otroligt bra scouting och han vet vad han vill ha. Så jag är inte jätteöverraskad. Sen är det klart att det är några spelare som kanske har tagit enorma kliv som ingen kunde förvänta sig. Men jag hoppas att våra fans har lärt sig lite grann av det här också. Bara för att inte vi presenterar ett namn som är liksom allmänt känt som en superspelare i Hockeyallsvenskan eller i någon annan liga, att man sitter och avvaktar på säsongskort och sånt där, utan vi värvar spelare hit som Jeremy tror kan göra oss bättre. Och vi kommer att presentera en del namn i år också som när man läser det här, vad det här för någonting, va? Men att man tror på det arbetet Jeremy lägger ner och vi kommer förhoppningsvis ha ett ännu bättre lag nästa år. Vilket han ska själv få utveckla då. Men att man stöttar klubben nu och inte sitter och håller på väntar och ser vad det kommer för spelare innan jag köper säsongskort. För det gör det ju väldigt svårt för oss att arbeta om man ska hela tiden jobba efter de premisserna. Så att jag tror att det är det bästa tipset jag kan ge. Det är att det är inte alltid de här namnkunniga spelarna som gör att det blir bra. Vi ser ju många misslyckande i år. Jag tycker Björklöven och Västerås, de har väl gått på mycket spelare som är ganska kända och tunga namn. Men vi ser hur det gick för dem, va? Så att det är någonting att tänka på, tycker jag. Vi ska prata mer om lagbygget, vi ska prata mer om ekonomi om en liten stund. Först ska vi lämna över till Peter Hermodsson på Marknadsnytt. Hej och välkomna till Marknadsnytt. Vi vill göra lite reklam för nu våra event som kommer framöver. Dels så har vi på påskdagen den 27/3 MIK tillsammans med Sky High som gör en liten minikonsert på Vasastugan. Där intäkterna för entrén går oavkortat till Mora IK. Och det tycker vi är riktigt trevligt. Så skynda er till det eventet. Ni kan boka det också på ticknet.se, biljetterna. Sen har vi också vårt andra event som vi jobbar hårt med nu. Det är vårt Holknekt och Kans, där Per Holknekt och Joakim Kans ställer upp för klubben gratis. Allting på Holknekt och Kans-projektet går också oavkortat till Mora IK. Så det är väldigt viktigt att ni nu skyndar er och bokar de biljetterna. Det finns ett begränsat antal, det är inte så jättemycket bokat, men vi vill påminna om att det är jätteviktigt för oss att ni bokar på Kans och Holknekt. Sen har vi ytterligare en grej, det är säsongskorten. Vi har ju avslutat vår säsong tyvärr redan nu, men så är det ibland. Men vi kommer inom några veckor nu att gå ut med nypaketering av våra säsongskort. Vi kommer att ladda korten med lite fina saker till kommande säsong. Och lite ändringar blir det. Vi är inte klara med det än, men ni får titta på hemsidan och överallt annars efter nyheter när det gäller säsongskorten. Inom några veckor alltså så kommer vi ut, och då kommer vi även också att ta med den slutspelsbetalningen som alla ska göra. Det tar vi samtidigt, så slipper vi höra av oss 2 gånger till er. Detta hade vi Marknadsnytt. Det viktigaste nu av allt är att våran ekonomi, som alla har varit med om i någon månad nu, är ju på väg att ta sig. Men det är viktigt att berätta det att det är inte helt klart med våran ekonomiska situation. Det fattas ett antal 100 000 innan vi går ur säsongen här den 13/4. Så det är av yttersta vikt att ni går på våra event och våra projekt som vi har nu fram till den sista april där, så att vi verkligen tar oss igenom den här situationen som vi har. Så skynda er att boka både Emma Kelly, Sky High och Holknekt och Kans. Så ses vi kanske där. Ha det bra, hej! Där fick ni alltså lite information om säsongskorten, ni fick information om vad som komma skall på Moraparken och Vasastugan. En del event här framöver som jag hoppas att ni går på. Det är viktigt för Mora IKs ekonomi. Och med de orden så fortsätter vi med ekonomin då, Peter. Hur ser det ut?
Ja, det ser betydligt bättre ut nu än vad det gjorde för ett par månader sedan och återigen tack alla som har stöttat oss. Det har varit extremt viktigt. Nu sitter väl många och funderar på ska vi hamna i den här situationen igen nästa år, och det kommer vi göra allt för att inte vi ska hamna där igen, utan vi jobbar ju nu ganska hårt i styrelsen och i ledningen här att göra en plan och titta på hur vi ska få till det här på ett bra sätt. Och det är klart att det är viktigt även för Jeremy att veta vilka pengar han har att jobba med när han ska bygga lag. Så att vi hoppas att inom ett par, 3 veckor har jobbat igenom vår budget och som ska vara så pass konservativ och stabil och någonting vi kommer klara också, så att vi inte hamnar i det här läget igen då, som vi har gjort i år. Sen hoppas vi också självklart på att våra sponsorer går in lite tyngre i år. Vi behöver det som klubb för att klara det här. Det var ju väldigt, väldigt positivt när vi träffade våra sponsorer här för några veckor sedan och det var många som stod upp och sa att vi ska hjälpa klubben nu framåt, och vi förstår att vi måste in med mer pengar, så det är någonting vi hoppas på. Men vi kommer att lägga en väldigt konservativ budget och titta över hela verksamheten som vi sagt vi ska göra, och förhoppningsvis så ska vi inte behöva hamna i det här läget igen. Spelarbudgeten den här för A-laget, runt 6 miljoner va? Eller hur? Ja, vi börjar ju där igen då och jobba med det, och det är klart att vi skulle vilja ha lite mer, men det får vi se vad som händer under sommaren här med våra sponsorer och vilka aktiviteter vi bestämmer oss för att göra och vad vi tror de kan inbringa. Sen har vi den här aktiviteten nu då för att vi ska kunna hamna riktigt plus minus noll med Holknekt och Kans en kväll för Mora IK, och den är ju extremt viktig att han blir fullbokad, och jag har förstått så det är rätt så mycket platser kvar, så ni vill hjälpa Mora IK det här året då, så att vi landar på ett bra sätt, så bör ni boka upp er på den kvällen. I april alltså. Mer information finns också på vår hemsida moraik.se. Då är nog många där hemma väldigt nyfikna på vad får vi för lag. Just nu är det 2 spelare på kontrakt. Det är Filip Halvordsson och det är Emil Beijmo. 2 spelare. Hur ser det ut här framöver? Hur vill du bygga laget, Jeremy? Om vi börjar med den frågan. We're working on it. We have been working on it, obviously even when the season's going on, but we've had our individual meetings with everyone, and I mean, we love the group, clearly. We want to keep as many guys as we can. I think it's part of, we were able to keep a decent core last year, and that helped bring the new guys in and bring it along, and I think we're even further this year, and we want to bring as many guys back as possible, so that as we talked about earlier, we want to get to this point sooner. And we know we're going to lose some, but I think a lot of guys would like to come back, but we got to fit everyone in. There's a lot of guys who had excellent years, and so they cost more money, and so we're going to do the best we can, and then of course if the guys we lose, we got to replace them and try and find. But I think when we look at our team, what gave us success, we sort of our identity, high pace. We played at a high pace, a lot of skating. That allowed us to be aggressive, to pressure. I think when we were at our best, we were physical. We want to be more physical. We talk a lot in the room about being hard to play against, playing with edge, competing hard. So that's the base of our game. Of course, we want guys who are skilled and can make plays, and we want to keep the puck, and when we have the puck, we want to do something with it and create chances. But when we look at players to bring in, and when we value the guys we have, we want guys who can skate, we want guys who compete hard, and so that's what we wish to bring in as well. Of course, it's maybe easier to find those qualities in young players, and so likely the team will be young again. But if we can keep a little experience, or maybe bring in a little experience, that would be great. That's sort of what we're looking at. Pace, compete level, skill level, obviously, because when everything's on the line, you need guys who can make plays when it's tough. So that's where we're at right now.
Jag vet att du Peter håller på med väldigt många spelarkontrakt, springer fram och tillbaka till faxen och sådär på dagarna. Hur många procent av arbetet går åt till lagbygget just nu? För din roll? Ja, men nu är det väldigt mycket då, för att det som Jeremy säger att de har haft individuella samtal och när man har haft det så vill vi ju skrida till verket så fort som möjligt då, på de spelarna som vi vill behålla, och det är väl framförallt det vi jobbar med nu då. Sen har väl Jeremy fullt upp han också då, men vi försöker ju prata både morgon och kväll här just nu då, för att det är en huggsexa om bra spelare och vi vill inte missa någon på att vi är långsamma, så att nu går all min tid åt lagbygget just nu då, tillsammans med Jeremy, så att nej, men det är spännande. Som Jeremy säger så vill ni behålla så många spelare som möjligt. Finns det någon spelare som vi kan avräkna, alltså som inte kommer att stanna kvar? Ja, det är ju alla våra lån, det vet vi ju absolut att de lämnar ju oss så att säga. Nej, något annat just nu har vi väl inte någon avfärda, tror jag. Det vore synd att säga någon nu, utan vi håller ju på att jobba på de flesta killarna här då, så att vi får återkomma med det. Finns det någon känsla om hur många nyförvärv du tror hur många nya som ska in i gruppen? Kanske också svårt. Yeah, it's hard to say because we don't know how many we're going to be able to keep. I mean, it's the guys that we want to bring back, we're going to do the best we can, and they got to say yes. And the thing is, if they can't play for what we can offer, then I mean, as much as we love them, well, we have to replace them then. And so we don't know. I hope it's a small number, and then that allows us to really, hopefully, bring in top quality with a small number of new guys. But we'll see. En viktig post som det inte finns någonting klart där, det är målvakterna. Jakob Johansson har varit grym, kan vi säga, under säsongen. Hur ska man ersätta en sån målvakt? It's tough. I mean, he's arguably, you know, if he's not the best guy in this series, he's certainly top 5. And of course, with a loan financially, that was really helpful for us. So we got to replace him, and that obviously takes resources away from how we can build the rest of the team. But you know, we're working with some names. Of course, Everson's involved with who we could potentially bring in, and we'll do the best we can. But nothing's clear right now anyway. Det är många där hemma som har efterlyst spelare som är lite mer aggressiva, lite mer som Karlskoga är. Är det någonting du saknar i laget? Någon som kan stå upp för laget när det inte riktigt fungerar? Någon som kan sura lite? Yeah, I mean, that's something we talk about with everyone in the group. Like, we all need to play a little harder. You know, we all need to play a little bit with a little more edge. We can't be passing up opportunities to be physical, and that's hard to play against if you you know, as a forward, if consistently you're finishing the D and finishing them hard, getting on them fast, then over 60 minutes it's going to wear them down. And we, as an identity, we have great pace. I mean, we're a pretty big team this year. When we were effective, we were physical, and in the defensive zone too, over physical. We talked about being, so that's something we want to continue to develop in the group. The guys who come back continue to get better at it, and hopefully the guys who bring in a little more edge, high compete level. I mean, we don't want to. There's really no point, I think, in being over the line, taking penalties and extra stuff after the whistle. I think it takes away from the energy we can spend playing whistle to whistle. But we want to be hard to play against when the game's on. So. Finns det något mer spännande att berätta? Ja, nej, men jag tror att om vi pratar laget så finns det inte så jättemycket nu, utan det är väl ingenting man pratar om så där öppet, vilka spelare man håller på med och sådär, för att man vill ju hemlighet hålla det så länge som möjligt, för det är det andra som rycker i spelare, så man kan inte vara helt transparent med det, men det tror jag alla förstår. Annars kommer det väl hända rätt mycket i klubben för övrigt förhoppningsvis till nästa år då, som man ser kommer berätta lite marknadsnytt kring säsongerna, och även jobbar vi nu med att paketera medlemskapet på ett bättre sätt som vi också kommer att återkomma med. Vi har ju haft möten med medlemmarna och det finns rätt mycket önskemål där på förbättringar som vi har tagit till oss och lyssnat på, och det kommer vi göra en del förändringar, och likadant med säsongerna som är jätteviktiga för oss. Så att det gäller för
för folk var uppmärksamma på det som kommer nu framåt och på hugget. Då, så att, visst kommer det spännande saker, självklart. Kontraktsförlängningar kommer att komma inom en snar framtid. Finns några som är på väg att skriva på? När kommer första nyförvärvet? Ja, många tuffa frågor här. Ja, vi hoppas väl på att släppa någon spelare den här veckan och sen kommer det väl rulla på här under nästa vecka med kanske ett par spelare till som vi släpper. Då. Så att 2-3 spelare här inom en vecka kommer vi att släppa. Det kan vi garantera. Spännande. Jeremy, har du någonting du vill säga till fansen innan vi avslutar dagens program? Thanks for supporting us this year. You know, especially at the end, I think it was real good, and the players felt it, and I think it helps them to perform at a high level. And I hope I know they made me proud. I hope they made you proud too. So. Peter? Jag håller med Jeremy. Vi behöver stödet nu och inte det här avvaktandet att vänta och se vad det blir, utan vi behöver stödet från dag ett nu. Det är ett skarpt läge och vi kommer göra allting för att bygga ett lag som kommer vara med och slåss i toppen, självklart. Det är därför man går till jobbet. Vi vill inte vara något bottenlag, utan vi är här för allihopa som går hit för att vinna varje dag. Även du som jobbar på media, du vill ju vara en vinnare också. Så att, så är det. Det gäller att skapa den kulturen också. Så att, nej, vi är otroligt stolta över laget och förhoppningsvis tar vi ett steg till längre nästa år. Då har ni fått lite information om laget från Jeremy och Peter här. Hoppas att ni fortsätter att kolla in på moraik.se och tack för att ni tittar idag. På återseende.